farligt. Ja. Ja, men det är skottan ska man säga inte Martin Tendrar nu och det ser ut som första spelaren är det inte trött eller är det inte ska man säga det är en underlig känsla vi stövna som det är att det kanske inte är ordentligt kommer ut att ungläggarum akkurat i löten här i så situation som vi här. Men det är att vi är att för mot Sluton Leon och skulle strujas för att komma framåt här. Nu är alltså står helt andra vidare framför vi två mål mot Skottland. Ja, men alltså framvis vi tar ut i alla kända spel. Vi tar oss framme så vi färra ner vi näck mot måndag. Det vill säga att Skotta får inte näka för Erlandias. Det vill säga att det kommer spela vi till uppe i Amien Vötle så att så är framme så under ändå ska vi se av som truste. Petersen kila gott. Och så är Jakob Borg här. Vällen fyra och här är det den en risa målöche och värda John. Jag så här väl väl spalt och stadigt är det och högra så som Jim Jöklen fantastiskt gott inlägg från Jakob här och detta här är chansen att ta kommer inte större packen där. Bergmannen och skårar har vi på trubblar mödrar men det möter bollen hoppar på och Arna skjuter. Och det ger han nog så jag ganska dåligt som skjuter där. Men det är nog är för gott att bli 3-0 va. Det här var inte SVV att få en längt bort till lötne. En kast till Skottland. Ja, alltså vi det är akkurat heter och trubblas löt och utist någon här till. Vi får inte bollen ordentligt väck ur och Bergumröje. Och ta skiltast sjön till skåda ganska har sett mer det trusta och kanske att börja inte som det och först lägger ner vi ger om sig. Men framme så har vi är det ölla station midfield så tjocka till. Det är ölla gott hvis vi kunde finna hesse här det är törska till att Gijuntan som man lyckas få 4 chatter. Så då möjligt att vänner ska till att bli om också utskiftningar. Vi har sett friska män in som är för att arbeta 100% som ett av just nu. Här och för skottar som är upp men till östneföringar. Alltid hejna läxorna på så tycker jag ordentligt för andra är färdiga hit upp. Det är ett för så spelare som hit upp. Är ut i söjden så kan. Och så skulle vi dansa bakom. Och så är bollen i net någon 2-1 Skottland hever skåra. Och skottar glädjer självsagt. Ja, tror jag väl heter akkurat att Tujar ska vi då ha haft att se trubbel då och så kommer skott bollen som är för att den inkast bollen vill lagt ur från. Tujar sätter han skjuter och räcker en kanske 2 där vi in och till pura hjälpar det så jag som att nägas med Svea där. Tror jag väl men nu kan det komma en mer så jag där räcker 1 och 2 räcker handen ganska en roa. Ser ohappy att han ser in. Och det är Mauren som är kommit in Steven Crawford halvtid av är som Shade hatta målen nummer 13. Han friskaste Mauren till skotten. Så skulle vi haft mest krafter till att slusta mot det föregående här. Vi har en 28 minuter rätt att spela. Frau Benjaminsen, Jakob Borg. Frau Benjaminsen spelar samman med Jakob Borg och så en gåva bollen 4. Och här har han nästan något att höj. Vad händer där? Och här är Douglas. Ja. Vi kommer fram med till målläggaren till Julian Jönsson. Det är ölla gott atmosfär för att förska linjen här. Man kunde ganska misstänkta för att man fetter fått. Men här är färdar bant ju alla upp och få en gång. Julian och så Andrew och fram till Jakob som är väl placerad över här. Bollen är 4. Och så ska bollen in nästa men tappar han inte. En risa möjlighet som ja, så det är lite här för jag en del högra så jag ger en skott för Skyver och någon bollen ligger väl till Roa. Shot mål men tyvärr är en liten vänsterben så var bollen inne. Här kunde vi faktiskt avgöra det nu. Här kunde vi punktera skottarna fullkomligt. Frispark till Skottland. Nej, det är jag sitter omständligt här men tar så ut som att det var välfärd. Och så är Jaunlöjgård. Så har Skottland Jauna 2-2.
att han färra bojar i en spelare det var fixed men och sitter och latt. Jag nöjde sig att jag sa över att sitter latt. Vi här sitter där borta släpper att hoppa ner i hörna. Vi är väldigt spelare för Skyver av någon och på shotingen in från Sydney är för sein. Så spårningen om man så här där spelar tänker handen. Det är så att spårningen här. Barry Ferguson är där ur Glasgow Rangers som har jauna för Skottland och så skiftar där ut. Stephen Thompson ur Dundee United kommer in så sista lötna. Vi har ju mer än 6 minuter extra spelare som det någon. Vi har alltså blivit framme för 2-0 och skottare kommer upp på 2-2 och det är frispark till Förjar. Ja, det är inte kärligt att det hände så stort Arne tog vid hade en känsla av att det nog att det ringas i stormen in ja men ja så blev det för öppen mitt för exempel och så sa han skorar men och verkligen vi stöv då man brukte handen och till att hämja botten där det vill rätta stutta sig för sig. Ja, nu är det skottar som sparkar borstor. Så spårningen om skottar är nöck vi alla så att det händer okej. Nu är det 2-0 och då har vi det. Om inte andra jävla kommer till gott nog men det spårningen kan så göra. Rekve Jakobsen tar inkastet för Förjar. Och här är en förspelare. Och får få han borstor i sista löt och i halvt det var Andro Flöton som stod äckliga väl här. Jag syns att det var enkelt för långt här. Vi kom äntligen risa med överlag här. Bollen vill tamt upp efter och det är omkörst. Oj. Douglas för han borstor i sista löt och Lago här. Flowe Benjaminsen ena för en bryter all uppe. Så skotton och hade ser gott ut och här är Hjalgrum Elstör. Vad får han? Det var en ekviman som bara... Jag kunde att jag gör det faktiskt. En annan för kunde vi där göra testen. Och så är frispark till Skottland. Ja, vi tar var framme i sådana. Men det stod det drar så stod det hela alltså. Hvis jag går vara lite friskare då för på testen där så jag ska finna botten bättre under kontroll och kunna avgöra det där. Till Lloyd efter och här flyttar domaren ur Poland det testen nu och han ändrar alltså vid Janlöjse 2-2, Förjar 2, Skottland 2, vi tar Finches stig här och i allra första testen och i som är en enda spelare och det är ju flott att vi går framåt för 2-0. Ja, det är fantastiskt flott. Det som är rättelig avgörande för också med oss efter till det som spelaren har presenterat och det som upplägg som då Henrik Larsson har för kommer vi. Det är helt totalt styck nästan. Det är ankrum för kanske vi också man ska skott vi var lite center skickligt i konkurrens. Så skulle vi ta vimmärskinkar nere i Abaton och kör så väl Högne och Jakobstå. Ja, tack för Torre. Vi stannar här vid landslagsvännen Henrik Larsson. Så lykke med sejren, eller sejren til næsten. Ja, det er selvfølgelig ærgerligt. Jeg synes, vi har en masse chancer. Vi brænder her til sidst, hvor vi sagtens skal vinde kampen, men vi vidste også, at skotterne det er farligt. Det er et udmærket hold, så, men jeg synes, at vi fører 2-0 og kan faktisk lukke kampen til 3-0, men vi brænder desværre nogle chancer. Det var meget velspillet færøsk hold så i dag. Hvad er du har gjort? Jamen, jeg har ikke gjort så meget. Altså, de færøske spillere, de kan godt selv. Jeg kommer med nogle ting, måske en anderledes måde at se fodbolden på, og det prøver vi at få frem. Så har jeg en fremragende assistenttræner, Erik Martin, som hjælper godt til, så jeg synes, det er et godt stykke arbejde, vi har lavet. Du valgte ikke at pakke holdet ned i slutningen for at få sejren hjem. Hvorfor? Jamen, du vinder ingen krig ved bare at stille dig tilbage på banen, og derfor så tænker jeg, at vi skal prøve at flytte spillet op på deres halvdel. De har nogle store spillere, som er farlige hovedspillere, som de kan lægge snit videre, så derfor så tog vi det lidt og prøve at lægge spillet længere op på banen. Nu har vi lige spillet uafgjort imod Skotland. Det er en stor fodboldnation. Hvor stort er det i din verden? Nå, men altså, det er jo kæmpestort som landstræner. Altså, det er min første kamp, hvor det rigtig gælder. Og forløbet så er jeg udbesaget, så jeg er stolt af gutterne i dag, det må jeg sige. Tak skal du have. Vi sætter lukket til